Jenny på Jennys bokstavliga vardag. Det är dags att öppna Adlibris-paketet och vi ser vad man hittar i denna. Vilket jag tror kan bli ganska spännande faktiskt. För er och för mig. Non più tra i farfalloni amoroso, notte giorno di torno girano, delle belle turbando al riposo, Narcisetto Adolgino d'amor. Delle belle turbando al riposo, Narcisetto Adolgino d'amor. Non più avrai questi bei panacchini. För er som är väl insatta vet redan vad detta är. Det är den nya Adlibris Letton med frontlights. Den nya versionen av deras läsplatta. Jag köpte även ett fodral. Jag gillar min läsplatta, absolut. Den förra Adlibris Letton. Men jag känner att jag vill uppdatera mig helt enkelt. Så jag tänkte vara så snäll och donera den gamla till min mor. Så hon kan få någonting spännande att läsa. Jag tänkte fylla den med böcker åt henne också. Ska vi se här. Här är den! Visst är den söt? Jag har inte startat den ännu. Jag får checka lite andra grejer först innan jag gör det. Men ja, den ser ju lika smidig ut som den förra så att förhoppningsvis blir detta bra. Nu ska vi se här. Ett fodral. Skrikorange. Fast det var mer tvetet faktiskt. Så ja. Jag var väl medveten om vad jag gjorde. Tjoff. Oj. Så. Det blev ju jättebra. Det var lite grejer på den också. Först så hittade jag en bok av Julia Svanberg. Varför kom du hit? Som ni kan se där. Ska vi se här. Sen så var det en bok till. Och det var Djävulen hjälpte mig av Caroline Eriksson. Mordbok tydligen. Och sen var det 1, 2, 3, 4, 5 noveller. Först ut har vi klassikern av Selma Lagerlöf, Bortbytingen. En novell alltså. Sen har vi Henrik Larsson har nog skrivit, annars såg ut som jag. En fantasy-novell som heter Eldmakerskan. Där har ni den. Och så ska vi se här. Sen har vi allas vår Helena Dahlgren. Dark Places-bloggaren. Kallelsen. Ska vara skräck tror jag. Ja. Var inte så ut att cykla i alla fall. Nu ska vi se här. Sen har vi ytterligare en skräcknovell. En nattlägesnovell. Kärlen av Johan Ring. Och sist ut har vi en ytterligare novell. Det är science fiction av Johan Frick, Port Michel. Tydligen. Hoppas ni har en bra dag. Vi hörs syns en annan gång. Hej då!